den trygga gamla kyrkan sjunger sången ända hit. Jag har stannat vid vägen för att vila mig ett tag och blev fångad i det gränsland som förenar natt och dag. Och ett skit bakom fönstrets välvda ram har förenat de själar som finns med oss här i tiden. Och jag vet att de som har lämnat oss har förstått att vi är liksom fladdrande lågor så länge vi är här. Och där bland gnistrande stjärnor som förbleknar en och en kommer livet väldigt nära som en skymt av sanningen. Vi är fångar i tiden som ett avtryck av en hand på ett frostigt gammalt fönster som fått nåd av tidens tand. En sekund är jag evig och sen vet jag inget mer, bara ett, att jag lever lika fullt som någon annan. Jag är här och mitt på en frusen väg finns det värme ändå. Fastän snön börjat falla och himmelen bleker rå. Salmen tonat ut, men jag hör de gamla orden i mitt hjärta som förut. Och jag sjunger för himlen, kanske någon mer hör på. Hosianna i höjden, och sen börjar jag att gå. Känna julens frid. Jag vill tro att han föddes och finns med oss här i tiden. Det är jul och det finns ett barn i mig som vill tro att det hänt och som tänder ett ljus varje söndag i advent. Ja, det är verkligen en magisk känsla att få sjunga i den här vackra kyrkan. Det är en fantastisk stämning här inne och det känns verkligen att det är något speciellt med just Lucia-firande. Lucia är ju tillsammans med advent starten på vårt julfirande. Och för mig så handlar julfirandet i grund och botten om att påminna sig själv om att godheten faktiskt är större än ondskan i världen. Om att det är viktigare att ge än att ta, och om att kärleken övervinner allt. Och på det temat ska vi nu få höra en sång som heter I Believe.
Låt mig få presentera nästa solist, Anders Ekborg. Make heaven.